Välkommen till Frälsningsarmén i Eskilstuna. Nu hoppas jag verkligen att vi, trots omständigheterna, faktiskt ska kunna uppleva gemenskap. Inte så mycket på grund av digitala media, utan på grund av Guds helige ande som kan förena oss bortom tid och bortom rum och bortom faktiskt alla utmaningar som vi står inför i den här tiden. Jag heter Daniel Wiklund och är kårledare för Frälsningsarmén i Strängnäs och i Eskilstuna. Och det blev en lite märklig början för mig, för jag har alldeles nyss tillträtt min tjänst. Men den fortsatte med att vi inte får mötas. Men vi tror att det kommer andra tider och nya tider. Men det här är faktiskt en möjlighet för dig och mig att få dela Guds tjänst tillsammans. Och vi ska göra det nu, vi ska höra Herrens ord, vi ska sjunga tillsammans och vi ska låta oss beröras både av budskapet och den atmosfär som de här nådegåvorna för med sig in i våra liv. Så välkommen att dela några minuter av Guds tjänst och lovsång, tillbedjan och predikan tillsammans med oss på Frälsningsarmén här i Eskilstuna. Och nu ska vi sjunga tillsammans en sång som vi tycker väldigt mycket om och som slår an en jubelton i allas våra hjärta. Jag vill ett namn så dyrt och kär. Tillsammans. Och vi ska fortsätta att läsa ur Johannes evangeliet. Under den här korta tiden som jag har fått vara i Eskilstuna så har jag valt att ta delar ur Johannes evangeliet att förkunna över. Och så ska vi göra också idag. Och vi kommer in i ett sammanhang där Jesus precis har botat en blindfödd man. Vilket orsakar stor uppståndelse i Jerusalem och man ifrågasätter honom. Men den blinde mannen, han är glad och han är lycklig och han tackar Gud för att han är föremål för detta under. Och det är alltså Johannes 9 och vi läser från vers 16 ända fram till vers 34. Några fariséer sa det:
Den mannen kan inte vara från Gud, han håller ju inte sabbaten. Andra sa, hur kan en syndig människa göra sådana tecken? De var alltså splittrade och frågade därför den blinde igen. Vad säger du om honom som öppnade dina ögon? Han svarade, han är en profet. Men judarna trodde inte att han hade varit blind och sedan fått sin syn förrän de hade skickat efter hans föräldrar och frågat dem, är det här er son som ni säger är född blind? Hur kommer det sig då att han nu kan se? Hans föräldrar svarade, han är vår son och vi vet att han föddes blind. Men hur han kan se nu, det vet vi inte. Vem som har öppnat hans ögon vet vi inte heller. Fråga honom, han är gammal nog att svara för sig själv. Föräldrarna svarade så därför att de var rädda för judarna. Redan då hade judarna kommit överens om att den som bekände Jesus som Messias skulle uteslutas ur synagogan. Det var därför hans föräldrar svarade, han är gammal nog, fråga honom. För andra gången kallade de till sig mannen som varit blind och sa till honom, ge Gud äran, vi vet att den här mannen är en syndare. Han svarade, om han är en syndare vet jag inte, men ett vet jag, att jag som var blind nu kan se. De frågade honom, vad gjorde han med dig? Hur öppnade han dina ögon? Han svarade, jag har redan berättat det för er, men ni lyssnade inte. Vill ni höra det igen? Vill ni också bli hans lärjungar? Då hånade de honom och sa, det är du som är hans lärjunge. Vi är Mose lärjungar. Vi vet att Gud har talat till oss genom Mose, men varifrån den där mannen är vet vi inte. Han svarade, ja, det är det som är så märkligt. Ni vet inte varifrån han är och ändå har han öppnat mina ögon. Vi vet att Gud inte lyssnar till syndare, men den som tillber Gud och gör hans vilja lyssnar han till. Aldrig någonsin har man hört att någon öppnat ögonen på en som är född blind. Om han inte var från Gud skulle han inte kunna göra någonting. De svarade, du är helt och hållet född i synd och du undervisar oss. Och de körde ut honom. Så långt läsningen av detta dramatiska och intressanta och spännande evangelium. Och vad det har att ge oss, det ska vi titta lite mer på senare. Men nu ska vi be tillsammans. Herre, tack att vi får vara samlade på något sätt. Samlade kring ditt ord, samlade kring din närvaro, samlade kring det du gör när vi är tillsammans i Jesu namn. Nu ber vi att du ska lägga dina händer på oss, var och en. Händer som inte för med sig någon smitta, utan bara välsignelse och kärlek och glädje. Jag ber Herre att du också ska, när predikan sedan börjar, skänka ljus över det ord vi har läst tillsammans. Och att det ska få upplysa våra hjärtan och verkligen ge våra hjärtan det ljus som de behöver. Nu lägger vi resten av den här gudstjänsten i dina händer. Och vi ber om en specifik och speciell hälsning till var och en som ser och var och en som lyssnar. För din ära och för ditt namns skull. Amen. Christus, det nya livet. För vad jag
Orden från vår läsning har väl knappast klingat ut än i vårt inre. Och det är många intressanta aspekter som möter oss. Och mitt i det så säger den här mannen som precis har fått sin syn, de här bevingade och historiska och mäktiga och på många sätt förklarande orden: ni vet inte varifrån han är, och ändå har han öppnat mina ögon. En av de mest älskade sångerna och psalmerna i hela världen är ju den välkända Amazing Grace. Eller som vi sjunger, förunderlig nåd eller oändlig nåd. Som är skriven av John Newton, den före detta slavhandlaren som blev radikalt omvänd till Kristus och ägnade sedan resten av sitt liv åt att i ord och ton förkunna det evangelium som hade förvandlat hans inre så påtagligt. I den första versen av den där psalmen så beskrivs
den hisnande upplevelsen av att få sin syn och kunna se klart. Du känner säkert igen orden. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. En gång var jag förlorad, men nu är jag återfunnen. En gång var jag blind, men nu kan jag se. Det här är så mäktigt. Frälsningen, nådens verk, alltså Guds fria gåva till oss med omvändelse och tro, beskrivs ofta i termer av att få sina ögon öppnade. Tänk på det. Historiens mest välkände predikant, ingen mindre än aposteln Paulus, han får i sitt omtumlande möte med Jesus på vägen en mycket intressant arbetsbeskrivning. Jag måste nästan kalla det för det. En arbetsbeskrivning för hans framtid. Framtiden i Herrens tjänst. Jesus säger till honom: jag sänder dig till folken för att du ska öppna deras ögon, så att de omvänder sig, får förlåtelse och hjärtats renhet. Så om vi hade frågat Paulus: vad jobbar du med? Så kanske han skulle kunna svara: jag jobbar som ögonöppnare. Vi vänder oss till ögonläkare och optiker för att få våra fysiska ögon ordnade. Att vi ska få den hjälp vi behöver för att de ska kunna se klart. Men Newton i sin sång och Paulus i sin kallelse var i första hand inte föremål för optik, utan för en andlig klarsyn som öppnade deras inre öga så att de kunde se klart. Och när de såg klart så såg de Jesus Kristus. Hans sanna identitet och hans kärlek, hans förlåtelse och hans försoning. Ja, när vi läser Johannes ord här idag så kan vi frestas att tänka att ja, om vi bara hade varit där på Jesu tid så att vi också fått se och höra, då hade vi kunnat tro och berätta som Johannes. Men vi får inte glömma att för det första är Jesu tid också här och nu. Och att många av dem som såg och hörde med sina naturliga ögon och öron alls inte trodde, utan faktiskt tvärtom förkastade Kristus och hans nåd. Så den fysiska synen är inte den avgörande detaljen. Jesus sa ju faktiskt själv: saliga är de som tror fast de inte ser. Och det menar han naturligtvis med sina fysiska ögon. Och det sa han som en respons på Thomas, aposteln Thomas begäran att få en fysisk grund, ett fysiskt bevis för sin övertygelse. Men halleluja, den store ögonläkaren, han kan få fjäll att falla från de mest förblindade inre ögon. Herren kan öppna vår blick för helt nya perspektiv. Perspektiv som får oss att med lätthet se och sätta vår förtröstan till Jesus Kristus som vår personliga frälsare. Men också gör oss djupt medvetna om hans tröstande och vägledande närvaro i våra liv och den väg han vill att vi ska vandra. Allt det där ser vi när våra ögon öppnas. Eller som det står: visa mig, Herre, din väg. Jag vill vandra i din sanning. Det är väldigt, väldigt intressant att studera vad blindhet och syn för med sig enligt vår text här idag. Andlig blindhet, smaka på de orden, andlig blindhet, det är ett stort och starkt och synnerligen respektingivande ämne i Bibeln. I Jesaja 59 så målas en förfärande bild upp av detta inre tillstånd. Det står så här: vi famlar som blinda längs väggen,
famlar som om vi inte hade ögon. Vi stapplar mitt på dagen som om det vore skymning. Bland de friska är vi som döda. Det är andlig blindhet det. Och i Matteus 15 och 14 så uttalar Jesus det ödesmättade omdömet om det religiösa ledarskapet. Vad står det? De är blinda ledare för blinda. Och om en blind leder en blind så faller båda i gropen. Och vår Johannes, han kan konsten att måla upp den andliga blindheten. Han skriver om vad Gud har gjort med de stolta och högmodiga. Lyssna. Han har förblindat deras ögon och förhärdat deras hjärta så att de inte ser med sina ögon och förstår med sitt hjärta och vänder om och blir helade av mig. Oerhörda ord. Blinda ögon, förhärdade hjärtan, svart som sot vart du än tittar och hårt som granit ända in i kärnan av själen. Det är andlig blindhet, börjar vi förstå att det är ett allvarligt ämne. Paulus bidrar också till Nya testamentets utsaga i ämnet, och han skriver i andra Korintierbrevet: den här världens gud, det är den onde alltså, har förblindat de otroendes sinnen så att de inte ser ljuset som strålar från evangeliet om Kristi härlighet, han som är Guds avbild. Så, vad för då denna andliga blindhet med sig? Ja, för det första, en oförmåga att se vem Jesus är. Och hur starkt ljuset från evangeliet om honom än är, så har det ingen betydelse för den som är blind. För det andra, så för det med sig allvarliga missförhållanden i mänskliga relationer. Lyssna än en gång till Johannes. Men den som hatar sin broder är i mörkret och vandrar i mörkret. Han vet inte var han går, för mörkret har förblindat hans ögon. Har du hört vilka väldiga ord? Och för det tredje, kan vi i det vi läste tidigare se fler hemska följder av den andliga blindhetens självvalda mörker. Vi kan se här att de var förvirrade över Jesu verksamhet. Andlig blindhet och förvirring är tvillingar. Det står också att de blev splittrade. Står uttryckligen så. Splittring är också en ödesdiger följd av inre mörker. Vi läser också att de inte trodde på uppenbara fakta. Killen hade ju fått sin syn. De ville inte, eller de vägrade tro att mannen var blindfödd. Och inte ens när hans föräldrar berättar om det så tror de på det. Den rationella bevisföringen, det hade ingen inverkan på otron hos den som är andligt blind. Det står även att hans föräldrar var rädda för de religiösa ledarna. Mycket intressant. Andlig blindhet skapar fruktan, oro och sorg bland ärliga människor. Lyssna. Andlig blindhet skapar fruktan, oro och sorg bland ärliga människor. Åh, vad är det mer vi kan se av detta elände i vår text? Jo, de hånade honom som hade fått sina ögon öppnade. Så fruktansvärt, så nedrigt och ovärdigt. Istället för att glädja sig tillsammans med den nyförvandlade mannen som just fått ett helt nytt liv på grund av Jesus, så ifrågasätter de honom till den gräns att de gör narr av honom och hånar honom. Men visst är det väl otroligt vad mycket vi kan få
av andliga insikter i andlig blindhet bara i det här textavsnittet. Andlig blindhet för med sig arrogant, egensinnig, oresonlig överlägsenhet som kränker och sårar människor. Och de två sista sakerna på den här fasansfulla listan, den såg vi i det sista avsnittet. Det var dom. De dömer och de fördömer och ser ner på den botade mannen och avslutar sitt bedrövliga ledarskap med att köra ut honom. Det stod det. Det sista vi läste. Och de körde ut honom. Det var vad de gjorde, de blinda ledarna. Andlig blindhet är alltså den diametrala motsatsen till allt vi har lärt oss och sett i Jesus. Och det ska vara den diametrala motsatsen till allt vad man idag kan se bland hans lärjungar i Eskilstuna. Där andlig blindhet ger förvirring, ger han öppnade ögon, klarhet och insikt. Där andlig blindhet ger splittring, ger öppnade ögon, enhet och samhörighet. Där andlig blindhet ger otro, ger öppnade ögon, tro och förtröstan. Där andlig blindhet skapar fruktan, ger öppnade ögon, trygghet och glädje. Där andlig blindhet hånar, ser ner på och föraktar, gör öppnade ögon att man hedrar, respekterar och uppmuntrar. Där andlig blindhet kommer med dom, kommer öppnade ögon med barmhärtighet, nåd och förlåtelse. Där andlig blindhet kör ut och kastar bort, så säger människor med öppnade ögon, välkommen hem till livet med Jesus. Och när ögonöppnaren själv säger, den som kommer till mig ska jag aldrig någonsin kasta ut, då vet vi att det är sant. Ingen av oss som läser den här texten kan undgå att lägga märke till den medvetna parallell som Johannes låter oss se. Vi har en enkel man som inte fattar mer än att han har blivit berörd av Jesus och nu kan se. Och han är i sin enkla, kärleksfulla öppenhet och sina enkla svar helt fri från beräkning. Mer klarsynt och seende än någon av de religiösa pajaser som omger honom. De seende är blinda och den blinde ser. Wow, det finns en så vacker bild av detta i Saltaren 119 och 130. Det står så här: när dina ord öppnas ger de ljus och förstånd åt enkla människor. Så får jag fråga, finns det några enkla människor här? Ja, då gratulerar jag dig. Du kan se klarare än expertisen om bara Jesus får lägga sin hand på dina ögon och öppna dem för honom, för hans ord och för vem han verkligen är. Ljus och förstånd åt enkla människor. Det är vad Jesus vill ge. Den seende människan beskrivs också i Bibeln. Lika förskräcklig som beskrivningen av de andligt blinda är, lika underbar är beskrivningen av de öppnade ögonens nya liv. Och den helige ande vill ge detta nya liv till de ödmjuka. Han beskrivs faktiskt som en läkande ögonsalva i Uppenbarelseboken. Vad står det där då? Jo, det står så här. Du säger, jag är rik, jag har fått rikedom och behöver ingenting. Och du förstår inte att just du är eländig, ynklig,
fattig, blind och naken. Jag råder dig då att köpa guld av mig som är renat i eld så att du blir rik. Och vita kläder med så att din skamliga nakenhet inte syns. Och salva att smörja dina ögon med så att du kan se. Jo visst, det är ett pris att betala för salvan. Men det man får är miljoner och åter miljoner gånger mer värt än kostnaden. Att offra bekvämlighet, självcentrering, stolthet, krav på självvald stimulans och kultur. Det kan kännas som ett högt pris. Men med tanke på vad vi får istället är det ingenting. Kanske vi nu förstår varför Paulus ber som han ber i Efesierbrevet 1:18. Jag ber att era hjärtans ögon ska få ljus så att ni förstår vilket hopp han har kallat er till och hur rikt på härlighet hans arv är bland de heliga. Så, be också du om salvan, öppnade ögon för hoppet och det härliga, rika arvet. Tänk om du, mitt i det här mötet, skulle få utbrista som mannen i Johannes evangeliet. Men ett vet jag. Jag som var blind kan nu se. Lägg märke till det. Kan nu se. Och när du nu ser, då ser du Jesus. Då ser du vem han är. Du ser hur han är. Och du ser vad han vill och vartåt han rör sig. Du behöver inte längre famla i mörker. Du kan följa lammet vart det går. Och du kan se honom klart. Ja, klarare än aldrig tidigare. Det kan inte finnas en större välsignelse än att se Jesus med hjärtats ögon. Och när den helige ande uppenbarar Kristus för ett människohjärta, då har det största av alla under skett. Det är en förvandlande syn. Johannes avslöjar hemligheten i helgelsens välsignelse för oss i sitt första brev. Helgelse betyder att bli mer och mer lik Jesus. Men vi vet att när han uppenbaras ska vi bli lika honom. För då får vi se honom sådan han är. Ser du det? Varför blir vi lika honom i himlen? För att vi ser honom sådan han är. Och det är detta som gör att himmelriket också kommer här och nu. I och genom den lokala församlingen. I och genom Frälsningsarmén. Andligt blinda människor får sin syn. De ser honom och blir mer och mer lika honom ju mer han uppenbarar sig. Och de berättar om det och de strålar av det. Albert Osborns ord är odödliga. Herre, att i tron dig skåda och berätta vad jag sett. Är den längtan mig behärskar, det har glans åt livet gett. Och tänk sen när vi får se honom som han är. I det land där ingen blindhet finns. Där ingen är skumögd. Där vi alla skådar ansikte mot ansikte. Ja, då ska vi sjunga för evigt om den nåd som öppnade våra ögon. Och lät oss se vad inte ett öga här nere har sett. Och nu måste frågan komma. Och jag begär ett ärligt svar i Jesu namn. Inte tillrättalagt religiöst svar. Inte en referens till medlemskap i ett samfund eller en kår.
Jag vill inte veta om du har sjungit i strängmusiken sedan 1947 eller klämt i med 700 000 efterslag i musikkåren på ditt althorn. Inte ens om du har varit botbänkssergeant. Jag vill bara veta en sak. Kan du se Jesus? Lyser hans gestalt i ditt hjärta så att du blir honom lik? Annars är det tid att köpa salva redan idag, redan nu och redan här. Amen. Ensam och ängslig, trött och bekymrad, Herre, din röst nu lyda jag vill. Ödmjukt i tro jag nu till dig kommer. Jag vill för evigt höra dig till dig. Slutet av min bön så bara uppmuntrar dig att stämma in i bönernas bön. I den bön som Herren själv lärde oss att be, Fader vår. Vi ber den gamla välkända versionen som jag tror kommer ganska spontant för många av oss som inte är helt unga längre. Men hur du än ber den så ber den från ditt hjärta. Men himmelske far, vi tackar dig för att vi har fått dela den här gudstjänsten tillsammans så att vi får uppleva att du är nära genom ditt ord, med uppmuntran, med förmaning. Du är med för att visa oss vägen. Tack för att den smörjelseolja, ja den salva som flödar ifrån dig, som gör att vi ser klart, just nu är utgjuten ibland oss. Nu ber att du ska låta var och en av oss få uppleva vidrörandet ifrån himlen. Och Fader, jag vill också be speciellt för den som känner sig orolig, ensam och oviss inför framtiden. Gud, lägg din hand på oss var och en och låt oss få bli exempel i denna tid på den frid som övergår allt förstånd. Herre, vi vill också be som du själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja, så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Och så får vi också be om Guds välsignelse över varandra.
Herre, välsigna oss och bevara oss. Herre, låt ditt ansikte lysa över oss och var oss nådig. Herre, vänd ditt ansikte till oss och ge oss din frid. Du som är Fader, Son och Helige Ande. Vi ber dig i Jesu namn. Amen.